Tjena! Idag så tänkte jag att jag skulle ta och vlogga lite. Så vi får se om ni gillar det här. Tyvärr så är kameran jag vloggar med inte så jättebra. Så jag vill bara be om ursäkt för både videokvaliteten och ljudkvaliteten innan. Här står syrran och skrapar. Har du tagit läst de här båda? Va? Är båda de här läsa? Nej, jag har bara tagit en av dem. Så. Nu är båda läsa. Välkommen till Norrland! Ja, medan Emma håller på med det här så kan jag bara berätta att vi tänkte vi skulle ta åka till stan och äta någon lunch och lite sånt. Så ser jag vad vi hittar på. Åh, det blåser ju på mig! Nu var ju tanken att vi skulle på stan och äta någon lunch, men det är något fel på våra vindrutetorkar så det är jättesvårt att köra bilen eftersom att ja, men det snöar ju nu och då blir det jätteblött på rutan och så ser man knappt, speciellt när man får något möte och några bilar, så vi måste byta säkring. Så därför är vi nu på pappas jobb istället. För mig. Sådär, nu får bilen stå här och tina lite också så får vi se vad som är problemet. Det är tur att pappa är fordonsmekaniker. Nu har vi fixat dem. Nu kör vi. Det tog typ 2 minuter. Nu kan vi börja åka igen till stan. Emma, kan du kolla där framme? Jag tyckte jag såg en cool grej där. Ser du där jag pekar? It's just a prank, bro! Nej jävlar, ska jag gå och köpa ditt lunch? Skulle du ha en kycklingmacka eller? Let's go! Nu ska vi ta och äta lunch och kolla lite på YouTube. Kolla, jag gillar ni lamporna. Vi skulle tydligen fara på Dollarstore nu, så nu är vi här på Dollar. What? Jag tänkte bara säga att min kameran dog när vi skulle in på Dollarstore där, så jag ber om ursäkt för det. Och nu är klockan ganska mycket, så nu tänkte jag faktiskt bara ta och läsa ES ett tag. Ja, jag ska lira här ett tag och sen så blir det väl att gå och lägga sig helt enkelt.
Så nu har jag spelat klart så jag hinner upp imorgon och redigera den här vloggen åt er. Glöm inte att gilla och prenumerera. Om ni vill se mer. Ja, glöm inte att gilla det här videoklippet och prenumerera om du inte redan prenumererar på min kanal, så kommer det mer vloggar och mer videos och mer allt möjligt kommer. Så jag vill bara säga, jag hoppas att ni gillade Gracie-moisen, vloggen ändå. Även fast det är dålig video och jättedåligt ljud. Så ha en bra helg, hejdå!